Hallå där. Det här är looken som man har dagen före Thanksgiving. Huset är ett mess. Ni såg Nicholas Landry som han har tagit hem. Tvättmaskinen har gått sönder. Så jag måste gå till en laundromat och stoppa i pengar. Du vet, sånt där är inte alls jag van. Men någonting som gör att man alltid blir lite extra glad är ju såklart min dukning. Så här ska jag duka för 8 personer. Den här ska bort till exempel, den ska jag inte ha. Jag ska ha blommor som jag fick av Anna för den delen. Och sen ska jag duka där ute för 6 personer. Men det kommer bli så jäkla snyggt. Kolla det här bara. Så den här luckan ska jag ha inomhus. Här. Så fint. Sen till de som sitter där ute. Tänker jag ha lite mer vintage så att säga. Och så måste ni träffa Pi. Hon har precis kommit. Så vänta, får ni se Pi. Pi. Pi, kom in. Du. Åh nej. Bajskåpen där va. Åh, kom on Pi. Ja, här ser ni alla hundarna jätteglada. Ja, nu ska det leka. Ja, Molla, nu visar du det. Kör ditt rave. Yay. Åh, kom och se. I alla fall en jätteglad onsdag kväll eller torsdag till er. Hälsningar från oss alla.